Hej! Figuren nedan består av rektanglar och trianglar. En rektangel har arean 2 cm kvadratcentimeter. Så frågar de mig hur stor area har hela. Då måste jag tänka hela. Vad är hela? Hela är hela det här. Och så är det bara att räkna hur många rektanglar är det. Rektangel. Då räknar jag 1 rektangel, 2 rektangel, 3 rektangel, 4 och 5. Okej. Varje rektangel är 2 cm arean. Så alla 5 tillsammans, hur mycket? Så. Jag vet åtminstone rektanglarna. Sen går jag vidare med trianglarna och jag ser en triangel så här. Är nästan så, hälften som en rektangel. Jag måste ju tänka så. Så om jag gör rektangeln delar i 2 delar så blir det en triangel så här. Då när en rektangel är 2 cm måste en triangel vara hälften av hur mycket hälften av 2? Det är väl 2 delar med 2, det är väl 1 centimeter. Då vet jag, då räknar jag 1 rektangel, 2 rektangel, 3 rektangel, 4 stycken. Så, 4 stycken. Varje rektangel 1 centimeter, 4 gånger 1 är 4. Så hela figuren måste vara 10 plus 4. Hur mycket? Så, nu vet jag hela figuren. Sen säger de till mig, vilken andel är grå? Så nu räknar jag bara grå. Och jämför med hela. Jag vet hela. Men jag måste veta grå dela med hela. Blir andel. Alltid hela är nämnaren. Och andelen grå eller vit eller vad som helst är täljaren. Så tänker jag, då går jag och räknar grå. 1 grå, 2 grå, 3 grå, 4 grå. Och varje grå var 1 centimeter, då är det 4 centimeter. Och sen en grå som är rektangel som var 2 centimeter. Så 2 centimeter och alla andra var 4 centimeter. Så 6 centimeter i kvadrat är bara gråa. Skriver jag här. Och hela var 14. Så andelen grå är 6 av 14. Men jag kan förkorta 6 av 14. Jag delar täljaren nämnaren med 2. Då blir det 3 av 7. Så 3 sjundedelar är som är grå. Väldigt enkelt. Sen kommer jag till hur många procent av hela figuren är röd. Så om jag tänker mig hela figuren är från här, hela det här är hela. De kanske menar så med hela det här. Så, det här är hela och hur mycket av det är rött. Så först måste jag räkna hela arean för hela. Och hela är en halv cirkel. Arean för en cirkel måste jag veta. Arean för en cirkel, om jag har en cirkel så här, arean är radie gånger pi. Och vad är radie för den här halva cirkeln? Det är från här till här, så här är radie 8. Då ser jag arean för hela lika med 8 gånger 8 gånger pi som är 3,14.
Men eftersom det här är halvcirkel så delar jag hela med 2. Då blir arean, hela arean, lika med 8 delat med 2, 4 gånger 8, 32 pi. Nu har jag arean för hela. Så. Sen går jag och eftersom det är jättesvårt att ta fram arean för den röda, men det är mycket enkelt att ta fram arean för de här halva cirklarna som jag har här, de här vita. Så jag tar fram arean för de vita, sen vet jag arean för den röda, eftersom jag vet arean för hela. Och de här gröna är 2 halva cirklar, betyder en hel cirkel. Om jag tar den här delen och klipper och lägger den här så har jag en hel cirkel. Så tar jag fram arean för en hel cirkel som är gröna, som är radien är från här till här är 4, halva 8 är 4. Så arean för gröna är 4 gånger pi. Dela med ingenting eftersom det är en hel cirkel. Och är lika med 16 pi. Och jag ser 32 pi, 16 pi betyder den här gröna cirkeln är halva hela figuren. Betyder den röda också halva. Halv är röd, halv är grön, så blir 32. Då vet jag att den röda är halva. Hur många procent och vad är halva? Halva betyder 16 pi delat med 32 pi. Pi med pi försvinner. 16 delat med 32 blir en halv. Och en halv samma sak som 50%. Så den röda är 50%, den gröna är 50%. Tillsammans blir det 100% hela figuren som en halv cirkel. Erika ska anlägga en gräsmatta på sin tomt. Beteckna bredden i meter med bokstaven B och längden i meter med bokstaven L och skriv en formel för arean för gräsmattan. Så säg att man har så här gräsmatta och bredden är B, längden är L och arean det är ju bredden gånger längden BL. Så arean LB eller BL spelar inte roll. Area för vilken rektangel som helst är längden gånger bredden. Om vi har längden som är till exempel någonting 2 eller 4, men om vi inte har behöver vi inte skriva något tal eller nummer. Vi bara skriver bokstaven B. Så area lika med B gånger L. Sedan skriver vi bredvid kvadratmeter. Sedan betecknar gräsmattans omkrets med O, omkrets, lika med L plus B plus B. Hela tiden omkrets är, här är också L och här är B. Så 2B och 2L. Men om vi skulle skriva mycket enklare, då skriver vi 2L och 2 stycken B. Så kan vi säga omkrets lika med 2L, 2 längder och 2 bredd. Helt enkelt. Och sen ser man hur kan man skriva formlerna om vi vet att det är kvadratiskt. Om någonting är kvadratiskt betyder att B samma som L. Så vi behöver inte skriva 2 stycken bokstäver. Vi bara skriver en av dem. Antingen B, hela det här B. Och blir arean lika med B gånger B. Och man kan ju säga B upphöjt till 2. Eller så skriver vi L faktiskt. Vi behöver inte säga B, vi säger L. Det var inte så bra. Jag skriver så. Här är kvadratisk gräsmatta. Så kanske vi ser här är L, här är L, här är L, här är L. Och arean lika med L gånger L betyder L upphöjt till 2
kvadratmeter. Och omkretsen blir L plus L plus L, 4 stycken. Och man kan säga det är 4L. Ha det så bra.